Vi befinner oss vid flygfältet utanför en västsvensk stad. För ett par timmar sedan fick man en svårt brännskadad patient till sjukhuset i staden. Kirurgjouren kontaktade brännskadejouren vid en av de fyra brännskadeavdelningar som finns i landet. Per telefon gjorde man då en gemensam bedömning av patienten. Hur ska han transporteras? Vilket är vätskebehovet? Vilka övriga åtgärder ska man vidta under transporten? Den aktuella patienten skadades i samband med en explosion. Rökutvecklingen var kraftig, det tog eld i kläderna och han fick en brännskada i andningsvägarna samt svåra skador i ansiktet. Vid brännskador i huvudhalsregionen, liksom vid kraftig rökutveckling, ska man alltid misstänka luftvägsskador. Munhåla och svalg ska alltså inspekteras. Han fick också skador på halsen, vänstra bröstkorgsregionen, hela vänstra armen och båda händerna. Brännskadeutbredningen bedömde man till totalt 30%, varav 20% var fullhudsskador. Skadorna på andningsvägarna ansåg man på kirurgkliniken som svåra. För att skapa fri luftväg intuberades därför patienten. Patientens sårskador har man täckt med metallinalakan och sedan bäddat ner honom i rena lakan och filtar. Med på resan följer en narkosläkare och en narkossköterska. En svårt brännskadad patient drabbas ju av mycket stora vätskeförluster. Dessa förluster måste snabbt ersättas för att hindra utvecklingen av ett chocktillstånd. Man har därför anlagt ett intravenöst dropp och påbörjat vätskebehandlingen. Allt efter överenskommelse med brännskadeavdelningen. I första hand tillsätter man ringeracetatlösning, 0,5 till 1 liter per timme under de första 8 timmarna. Intravenös vätsketillförsel måste garanteras under hela transporten. Det är viktigt att patienten har god cirkulation och vätskebalans före avfärden. Patienten har nyligen anlänt till brännskadeavdelningen. Han har tracheostomerats och ligger nu i respirator. En skada i luftvägarna omfattar i regel större delen av bronkialträdet. Epitelcellerna är skadade och ödem utvecklas i lungvävnaden. Alveoliskadan försämrar allvarligt syrgasens diffusionsförmåga. Ska patienten syresättas tillräckligt måste han behandlas i respirator med övertrycksandning. Behandlingen skulle komma att genomföras under 5 veckor. Som vi nämnde tidigare drabbas ju en svårt brännskadad patient av mycket stora vätskeförluster. Stora mängder blodplasma läcker ut från kärlbanan och bildar ett ödem under och i den brännskadade huden. Dessutom förlorar han vätska direkt från sårytan. Punktering görs i ljumsken. Det är väsentligt att snabbt få prover. I detta fall utförs en artärpunktion i ljumsken. I det här fallet rör det sig om en 30-procentig skada. Man måste då tillföra cirka 11 liter under det första dygnet för att cirkulationen ska upprätthållas. Plasmaförlusten ger en ökad hemokoncentration i blodet och det leder till en försämrad cirkulation och försämrad metabolism ute i vävnaderna. Resultatet blir att en acidos successivt utvecklas
och att syre- och substrattillförseln till cellerna äventyras. Vid den här brännskadeavdelningen tillför man alltså nu efter 8 timmar plasma, och för att kompensera de stora förlusterna av elektrolyter och vatten tillsätter man i likhet med före och under transporten hit ringeracetatlösning. Chockfasen pågår under ett par tre dygn. Första dygnet får vår patient alltså cirka 11 liter vätska. De övriga 2 dygnen erhåller han ungefär hälften. Man beräknar tillförseln med ledning av patientens vikt och brännskadans utbredning. Produktionen av urin är under den här fasen en bra indikator på att man tillfört tillräckliga mängder vätska. Man strävar efter en urinproduktion på cirka 50 ml per timme. Är vätsketillförseln otillräcklig sjunker mängden urin per timme omedelbart. Patientens kliniska tillstånd måste hela tiden observeras. Blodtrycket och andningsfunktionen mäts minst varje timme. Hemoglobin, hematokrit, elektrolyter och osmolaliteten i serum samt blodgaser följer man minst 3-4 gånger under det första dygnet. Efter chockfasen följer resorptionsfasen, det vill säga den fas då det utvecklade brännskadeödemen resorberas. Fasen karakteriseras av en ökad lungödemstendens, ökad äggvitenedbrytning, risk för chock, sepsis och njurinsufficiens, kraftigt stegrad energimetabolism. Den ökade ämnesomsättningen börjar redan under första dygnet. En patient med 40-50% brännskada ökar sin ämnesomsättning med det dubbla. Den ökade energiomsättningen beror på flera faktorer. Smärtan, oron och avkylningen utlöser till exempel en ökad utsöndring av stresshormonerna noradrenalin och dopamin. Den ökade energiomsättningen beror också på läkningen av skadorna. Produktionen av nya celler kräver energi. Extra energi måste också produceras för att upprätthålla kroppstemperaturen. De utbredda sårskadorna medför nämligen ökade värmeförluster genom strålning, konvektion och avdunstning. Dessa värmeförluster kan man minska genom att vårda patienten i en varm miljö. Här på brännskadeavdelningen har man därför utvecklat en värmesäng med värmetak. I värmesängen diffunderar varm, torr luft upp genom madrassen. Patienten omges alltså av varm luft som torkar upp sårytorna och motverkar yttre värmeförluster. Värmetaket bidrar ytterligare till att minska dessa förluster. Patienten kan här själv reglera värmetillförseln från taket. Den rikliga luftväxlingen och de torra sårytorna minskar också risken för allvarliga infektioner. Och detta är viktigt, eftersom det största hotet mot en brännskadad patient är just allvarliga allmäninfektioner som utlösts från såren. Man är restriktiv mot allmän och lokal antibiotikabehandling. Först efter tecken på svår infektion och med ledning av odlingsresultaten sätter man in antibiotika. I det här sammanhanget kan vi berätta att lokalbehandling av såren med silversulfadiazin har gett goda behandlingsresultat på senare tid med en minskad bakterieflora som följd. De metoder vi nu berättat om kan inte helt eliminera den ökade energiomsättningen som kan stiga med ända upp till 100%, vilket framgår av denna bild. Här ses energiomsättningen hos den här aktuella patienten. För att täcka denna och samtidigt stimulera kroppens immunologiska försvar tillför man redan efter andra dygnet energi i form av fett och sockerlösningar. Dessutom tillsätts aminosyror för proteinsyntes. Nutritionstillförsel måste föregå under flera månader. Den parenterala tillförseln bör snarast kombineras med enteral tillförsel.
Kontrakturprofylax och sjukgymnastik sätts in tidigt för att ytterligare stimulera patienten. Vi kan alltså redan nu konstatera att det centrala i brännskadebehandlingen är värmebehandling, riklig näringstillförsel, fysisk aktivering och en omsorgsfull sårvård. Vi kommer nu att möta en annan patient här på avdelningen. Han kom hit för några dagar sedan efter en olyckshändelse där han översköljts av ett färgbad innehållande kokande ättiksyra. Han hade erhållit 90-procentiga brännskador, huvudsakligen djupa delhudskador, men även en stor del fullhudskador. Under senare år har man på flera brännskadecentra i världen tillämpat tekniken med att tidigt avlägsna fullhudsbrännskadorna, så kallad primär excision. Operationen utförs redan mellan andra och fjärde dygnet. De exciderade hudområdena direkttransplanteras sedan. Det här systemet kan med fördel användas vid mindre skador. Det är därför viktigt att patienter med begränsade fullhudskador snarast bör sändas till någon av våra brännskadeavdelningar. Vid mycket utbredda skador däremot tillämpar vi inte tidig excision. När patienten badas utför vi därför successiv excision av de djupa skadorna. På tredje, fjärde dagen inleder man de dagliga baden. Såren tvättas då rena från sårsekret och efterhand tar man bort den döda huden från fullhudskadorna. Målet är att få bort all död vävnad efter 3-4 veckor. Då är nämligen sårytan mottaglig för delhudstransplantationer. Transplantationerna utförs ofta direkt efter badet i den här speciellt uppvärmda operationssalen på avdelningen. Den delhud man använder tas från oskadade partier på kroppen. Tjockleken på hudremsorna kan variera mellan 0,25 och 0,40 mm, medan bredden är cirka 6-7 cm och längden 20-30 cm. Vid de mera omfattande brännskadorna måste samma tagställe användas flera gånger. Ett tagställe läker vanligen efter 3 veckor. Man har utnyttjat samma tagställe upp till 6 gånger. För att minska värme- och vattenförlusterna från tagställena täcks det med specialpreparerad svinhud eller också vaselinkompresser, lätt fuktade kompresser som täcks med elastisk binda. Den transplanterade huden läks in på 5-7 dagar. Den kan aldrig helt ersätta normal hud. Alla finare funktioner, typ känsel, svett- och tallkörtelfunktioner, är borta. Men trots det kan patienter som genomgått omfattande hudtransplantationer så småningom återgå till ett praktiskt taget normalt liv. Vilket också skulle komma att gälla den här patienten. Tänker du tillbaka ofta på vad som hände? Det händer. Det är ju i stort sett fortfarande alltså det stora diskussionsämnet bland mina kamrater och mina anhöriga och så där. Det är liksom själva olyckan och hur det var här uppe. Men det är en väldigt lättsam ton trots allt. Det är inte svårt. Jag har inte svårt för att tänka tillbaka på det, utan jag ser personligen väldigt positivt på själva behandlingen och hur jag har återkommit. Ja, Anders, du fick ju veta att du egentligen var väldigt svårt skadad. Ja, de sa till mig här att varför jag egentligen hade klarat mig så pass bra, det var att mina fotsulor hade klarat sig helt och hållet. Och att jag kunde gå upp och ha gåträning väldigt, väldigt tidigt. Och jag slapp liksom att ligga och vara sängbunden hela tiden. Och just att kroppen fick komma igång och arbeta i ett relativt tidigt stadium.